Så, hej och välkomna Studieförbundet Vuxenskolan i Västmanland tillbaka på Facebook Live 13.30, det är tisdag. Idag har vi en väldigt fin gäst i form av våran landshövding Mino Achtersand. Välkommen. Tack så mycket. Jättespännande att få ha dig här. Nu har vi suttit och fuskpratat lite innan så här, så att jag har fått så mycket information redan så att det här ska bli jättespännande. Men innan vi går in på de frågor som jag tänkte att vi skulle försöka komma in i. Men det yrke du har, det jobb du har, så har ju du hela Västmanland som ett stort bräde och säkert insatt i jättemånga frågor. Allt ifrån naturskydd till företagande, alltså som håller hela Västmanland levande. Och frågorna jag tänkte fokusera lite grann kring är ju hur det går för oss i dessa tider. Hur ser trenderna ut i dessa coronatider. Men innan vi kommer dit, då tänkte jag fråga, hur har din väg till landshövding varit? Var började det? Ja, det är en lång väg. Det är ju inte alla människor som blir landshövding, menar jag. Ja, det är förmånat vid det. Och det är en enorm glädje att få möjligheten att ha ett så fantastiskt jobb som jag har fått äran att ha under de senaste 10 åren. Jag har varit landshövding i 10 år. Först i Jönköping i 5,5 år och nu här i Västmanland. Som jag brukar säga, jag känner mig verkligen hemma här. Jag kommer att berätta liksom, när vi ska berätta om strukturen i länet, varför jag känner så. Det finns många skäl till det. Men jag, som många vet, jag är ju född och uppvuxen i Teheran, i huvudstaden av Iran. Och jag kom till Sverige när jag var 17 år, hade gått ut gymnasiet för att studera på KTH. Vilket jag gjorde. Och sen därefter när jag var klar med studierna, så jag kom som gäststuderande, så tanken var ju att jag skulle åka tillbaka. Men i och med att omständigheterna ändrade sig i landet så blev jag kvar. Och då började jag jobba då inom energibranschen med början på Stockholm Energi i Stockholm. Och efter några år så började jag på Vattenfall. Och då fick jag en fantastisk utveckling och karriär där på Vattenfall. Från att komma in som en ung ingenjör och jobba som utredare och jobba med hela elnätet i Sverige, så fick jag möjlighet att bli chef då, redan 1990. Och sen så blev jag utvecklad i den rollen på Vattenfall. Och så blev jag, var jag vd i många år med ansvar att fusionera företag, energiföretag som Vattenfall köpte hela Mellansverige. Och då var ju faktiskt hela Västmanland och Bergslagen en del av det. Och därefter så, när jag hade varit färdig där, så blev jag länsarbetsdirektör i Uppsala. Började min myndighetschefsbana. Okay. Och därefter det blev jag generaldirektör för Banverket. Och sen blev jag landshövding. Så blev det. Och man får ju faktiskt en fråga från regeringen om man, när det gäller landshövningeuppdraget. Ja. Det är inget jobb man kan söka. Nej, precis. Det finns ju inte så många av de tjänsterna att söka. Nej, och då man kan inte söka heller. Utan man får en fråga från regeringen. Och ja, när jag fick frågan första gången, och det kommer med ett samtal, kan jag berätta. Och ibland när jag är ute och berättar om min livsresa, och så berättar jag vad det här fantastiska jobbet innebär, så har det hänt att någon har kommit fram och sagt, ja, men du, hur kan man söka till det här jobbet? Då brukar jag säga, det får du vänta på ett telefonsamtal. Jag själv var ju helt chockad och väldigt ärad när jag fick det här telefonsamtalet första gången då i Jönköping. Men jag hoppar på den och är väldigt, väldigt glad för det. Det kan jag förstå. Så kan det bli. Och sen så fick jag ett nytt telefonsamtal för att komma till Västmanland. Ja, men det är alldeles fantastiskt. Det måste vara en jätteresa från Teheran till landshövding i Västmanland. Nu har det ju inte gått på 1, 2 eller 3 år, men det är en väldigt, väldigt fin karriär, om vi säger så. Jag är väldigt tacksam att jag har fått möjligheten och förmånen att kunna ha den här resan. Och jag antar att det är ett väldigt intressant jobb du har. Du får inblick i väldigt många olika delar av samhället.
Jag kan tänka mig, du är runt på väldigt många ställen, du träffar väldigt många människor från alla delar av samhället. Inte bara energibranschen och inte bara vad det nu kan vara för någon infrastrukturbranschen, utan det är alla delar. Så att det blir väldigt, en övergripande bild av hur samhället ser ut. Mm. Och det är det som är det fina med det här jobbet. Att till att börja med, det som är absolut det finaste med det här jobbet, skulle jag vilja säga, för min del, det är att träffa människor. Mm. Man får enorma möjligheter och tillfällen, väldigt många tillfällen för att kunna träffa andra människor. Och det ger otroligt mycket. Men sen därutöver så är det klart att själva uppdraget, dels är landshövdingen chef för länsstyrelsen som är myndigheten. Och själva ämbetet, det vill säga landshövdingeuppdraget, är också något lite extra utöver själva myndighetschefsjobbet. Men myndigheten har ansvar för väldigt många områden. Det är väldigt omfattande verksamhet. Vi har över 40 helt skilda verksamheter. Där under finns det väldigt många olika delar dessutom. Och vilket innebär då att man får möjlighet att jobba med allt man kan tänka sig som man gör på nationell nivå, det vill säga regering och riksdag jobbar med. Förutom ett enda uppdrag som inte då länsstyrelsen har koppling till. Det vill säga koppling till det departementet eller regerings departement då i det avseendet, och det är utbildning. Där har inte vi då direkt kontakt, men i övrigt så jobbar vi för hela regeringen och alla departement. Och vilket innebär då att vi har beröring till väldigt många verksamheter. Men det är inte så att vi jobbar operativt. Vårt uppdrag går ut på att alla beslut som regering och riksdag fattar, de ska vi se till att de tillämpas i respektive län. Vår roll är ju då att se till att skapa forum för samverkan. Alla våra uppdrag går ut på att vi ska se till att de implementeras genom samverkan med omgivande samhälle, med de vi är till för, med organisationer, med kommuner, regionen. Vårt uppdrag är att samordna. Att stödja och att vägleda i vissa avseenden. Och sen har vi tillsyn. Vilket innebär att det är ingen stor organisation med den omfattande verksamhet som den har. Eftersom vi jobbar med samordning och inte så mycket operativt. Jag tittade på organisationskartan och organisationsbilden över. Och man märker ju verkligen de här olika delarna. Hur många delar som länsstyrelsen verkligen är involverad i, och varje del i sig är uppdelad i underdelar, man säger. Så det blir en väldigt spännvidd på den verksamhet som ni bedriver, även om den inte är operativ på det sättet. Sen tycker jag ni ska notera det där som Mino sa om att träffa människor. Det är A och O faktiskt för psykisk hälsa. Så fort det här med corona lagt er, så tycker jag absolut att ni ska anmäla er till studiecirklar och komma och träffa människor. Var bland människor och ta del av varandras historier och dela historier och samtal med andra. För det växer alla människor av. Absolut. Och jag kan säga då med alla de här uppdragen som vi har, som jag nämnde. Om man tar det här med själva corona och covid-19-situationen som vi... Både hela världen och Sverige befinner sig i. Det är ett exceptionellt situation, eller exceptionellt läge som vi har idag i hela världen. Där är vi då naturligtvis väl involverade för att vi har det uppdraget att samordna hela krisberedskapsverksamheten. Och är det någonting som är A och O, det är att samverka, att träffas, att göra saker tillsammans. Och då måste man träffa människor. Nu kan vi inte träffas fysiskt. Nej. Men däremot så kan vi att ha samverkan betyder inte bara att man ser varandra fysiskt. Utan det kan man göra på annat sätt. Och det är det vi gör varje dag. Och när vi förhoppningsvis, när det här är snart över, som vi alla hoppas på, då kommer vi kunna träffas fysiskt. Och då kommer vi att kunna fortsätta och stärka då prestationen kring alla de områden som har stor betydelse för
för länet, för landet. Och det ger väldigt mycket, så jag vill bara säga att jag håller helt med. Det finns ingenting som ersätter de fysiska mötena. Nej, absolut. Vi märker ju av det, som många andra, alla andra studieförbund och skolor och andra ställen. Just det fysiska mötet i den digitala tiden är så viktig. Digitalt i all ära, och vi kommer att behöva jobba mer med det. Vi kommer att behöva hitta fler lösningar för framtiden. Men har man chansen att sitta så här, så ska man ta den. Innan det här covid-19 och corona, vi var på väg där, kändes det som lite grann samhällsmässigt, som att vi går mot en tid då vi bryr oss inte om att träffas och prata så här, för jag hinner med det på telefonen eller någonting. Men nu märker vi vikten av att faktiskt få sitta ner, om än bara en liten grupp, och diskutera. Att det betyder så mycket för människor. Vi saknar det. Du nämner en krisstab, eller en stabsfunktion som ni nu har, länsstyrelsen har gått upp i, eller vad man nu ska kalla. Vad innebär det för vad gör den gruppen specifikt? Området ni jobbar med är ju som sagt väldigt stort. Det är så många branscher, om vi får använda det uttrycket, eller departement involverade. Så den där stabsgruppen, krisgruppen, bilden jag får i huvudet, det blir ju från en film där man samlas i the war room. Det sitter liksom människor runt ett bord med dataskärmar och ser så. Men hur fungerar det? Vad gör ni? Ja, alltså, som jag nämnde då, att länsstyrelserna har ju det här ansvaret att samordna krisberedskapsverksamheter i respektive län. Mm. Vi har den struktur vi har i landet. Det är att länsstyrelsen är det högsta civila totalförsvarsmyndigheten i respektive län, eller på regional nivå. Mm. Sen har vi den strukturen att regeringen har det ansvaret för civilförsvar i hela Sverige. Mm. På regional nivå så är det länsstyrelserna. Och på lokal nivå så är det kommunerna som har det. Och de nivåerna måste fungera och jobba tillsammans för att det här ska vara möjligt att hantera krissituationer. Regeringen på den nivå, på nationell nivå, så har ju de nationella myndigheterna som stöttar då arbetet med att samordna väldigt mycket på nationell nivå, precis som det är idag. Mm. Vi har MSB, vi har Folkhälsomyndigheten, vi har Socialstyrelsen. På regional nivå så är det länsstyrelserna som, och i samband med sådana här händelser, till exempel när det var brand 2014, 2018, så går länsstyrelsen i stab, så när vi hamnar i en krissituation. Vilket gör då att det är en stab som vi skapar som har en speciell struktur också. Mm. Där det finns olika ansvarsområden under den här staben, med att inhämta information, att se till att resurser finns, att ha kontakter med de berörda parterna i länet, hämta hem information från nationell nivå, som i det här fallet så från Socialstyrelsen, från Folkhälsomyndigheten, från MSB, se till att den kommuniceras ut i länet, hämta då från länet information, mata uppåt till nationell nivå. Och det är det som gör att regeringen kan fatta de besluten som de har. För vi jobbar, hela systemet jobbar, och vi är länken däremellan. Sen så vill jag också säga då därutöver, när det gäller, beroende på vilken kris det här handlar om, nu är det en pandemi, då kommer regionen, det vill säga med ansvaret för sjukvård, att ha en väldigt viktig roll i systemet. Mm. Och vår roll är då att se till att vi stöttar regionen, eller sjukvården, vi stöttar kommunerna, för de har också en hel del verksamhet som har beröring. Och i övrigt så går naturligtvis de här organisationerna själva också upp i stab. Mm. Så att det systemet som vi har i vårt län, som heter, det kallas för USAM, och U står för bokstaven för län. Ah, ja. Mm. Där har vi länsstyrelsen som är samordnare. Sen har vi Region Västmanland, vi har alla våra 10 kommuner. Mm. Vi har Försvarsmakten, vi har Polismyndigheten, vi har SOS Alarm, vi har räddningstjänstverksamheterna, vi har Sveriges Radio finns ju i vårt land, så finns de med i den här strukturen. Och då
samverkar vi. Så att det finns ju veckovisa, just när det är kris så är det flera gånger i veckan som USAM träffas och diskuterar, förser varandra med information, kartlägger läget och diskuterar eventuella åtgärder. Men sen finns det på alla nivåer. Jag menar, jag själv har ju leder då den regionala krishanteringssystemet som finns i som är högsta nivå. Sen nivån under så har vi alla våra kommunchefer och regiondirektören och länsrådet som jobbar. Och så där under har vi krisledningschefer. Vi har stabschefer. Så det är väldigt många människor. Det jag tänkte det är väldigt många människor involverade i den här. Och vår roll är att se till att vi gör allt för att återställa ordningen. Nu när det gäller den här situationen med covid-19, det är en pandemi som har tagit alla på sängen, om man ser så, eller hela världen. Så att där är då väldigt viktigt då att vi då, de är liksom restriktioner som kommer från myndigheterna som vi också kommunicerar ut, och även nu finns ju de är väldigt duktiga, de här nationella myndigheterna, de kommunicerar ut dem själva också. Men vi stöttar dem väldigt mycket, att vi följer dem. Det är väldigt viktigt om vi nu ska faktiskt lyckas med att hantera den här krissituationen, det är att vi följer de här restriktionerna. Och inte liksom luta oss tillbaka och säga att nu räcker det och nu är det dags igen. Utan lite försiktighet tycker jag är väldigt viktigt. Så det är väl en väldigt viktigt uppdrag som vi har, som jag tycker är ett av våra viktigaste uppdrag, är faktiskt hanteringen av krisberedskapsverksamheten. Men vi har en uppsjö av verksamheter som precis som du hade kollat. Men det betyder ju inte, för att vi har så mycket fokus på krisberedskapsverksamheten, att vi har glömt de övriga, så vår verksamhet rullar på mer eller mindre som vanligt. Men kanske inte de här tidsaspekterna som vi gärna vill vara snabba i hanteringen kommer vi klara av, för det är väldigt många som jobbar i stabsverksamheten. Ja, de har gått ifrån sin ordinarie upp i något. Om man då tänker tur i oturen, om vi får använda det uttrycket, när det kommer till bränderna som du nämnde. Vad var det? 2018 och 2014? 2014 var ju den här stora branden som var liksom väldigt extrem i hela Sverige under modern tid. Ja, precis. Och sen 18. Det har ju ändå gett oss, eller länsstyrelsen och berörda parter, en erfarenhet av att hantera en kris. Har naturligt, det är klart att vi har haft nytta av kunskapen, men jag tänker, den här gången är ju liksom krisen en, dels är det en pandemi, det är inte en brand på en fysisk plats, det är en osynlig fiende på det sättet att det är ett virus, vem som helst kan vara drabbad hur som helst, det påverkar så många, men har ändå de här bränderna gett Västmanland en erfarenhet som ni lutar er på idag? Jag tycker att de erfarenheterna har gett Västmanland väldigt mycket. Jag tycker vi ska vara väldigt glada för att i det hemska som hände, det vill säga framförallt 2014, som var liksom väldigt mycket tragisk, med någon som förlorade livet och väldigt många som förlorade väldigt mycket. Den baksidan, den positiva sidan av det, det är faktiskt den erfarenhet som vi har idag. Vi har tagit lärdom av väldigt mycket det som hände då, som vi kan ha med oss nu när vi hanterar krissituationer idag. Och jag kan säga då att 2018 fick vi faktiskt då kvitto på den. För att det visar sig då att från att branden 2014 fick den process den fick, och då var det många som sa att vi borde ha kommit igång lite snabbare eller så. Så när branden 2018 i Västmanland startade en måndag 14.30 på eftermiddag, så kom hela staben igång och hanterade, och det dels på länsstyrelsen men även de det berörde utanför, det vill säga kommunen och Sala i det här fallet och många, några andra, så var ju liksom allting hanterat på torsdag eftermiddag. Och var släck. Och blev ju aldrig på det samma sätt som blev i de andra länen, de andra tre länen som drabbades hårdast. Så jag tror att det hade stor nytta av det.
Och det mitt i all tragedi så är det fantastiska om man kan ta den här lärdomen. Tror du att vi nu, och nu behöver jag egentligen inte säga vi i den bemärkelsen att det är Västmanland kanske bara, utan Västmanland, Sverige, delar av världen, tar vi lärdom av det som händer nu? Jag hoppas verkligen det. Jag känner att till exempel det här att vi har digitala möten idag, vilket var ju väldigt mycket frågetecken tidigare. Åh nej, ska vi ha möten via Skype? Mm. Eller ska vi ha på telefon? Nej, det blir inte samma sak, sa vi. Men då hade vi ett annat val. Mm. Ja. Som vi, många av oss som älskar att träffa människor, tycker är mycket bättre såklart. Men så är det. Nu är vi tvungna att ha den på annat sätt. Antingen telefonmöte eller via Skype. Mm. Eller på olika sätt digitalt. Vilket har visat sig att det är mycket snabbare, mycket effektivare och skapa helt nya möjligheter som vi inte har haft tidigare. Så jag tror att vi kommer, det är ett exempel. Mm. Det här med att till exempel vara så försiktigt med hur vi hanterar vissa saker, hur vi beter oss i kontakter och bara det här med tvätta händerna som vi har liksom fått se överallt, hur man tvättar händerna, vilket man inte tänker på. Det kanske gör att vi följer de här principerna då även i framtiden. Och är lite mer vaksamma. Lite använder digitala medel på ett annat sätt. Kanske börja jobba, nu väldigt många av oss och våra medarbetare jobbar hemifrån. Ja. Vi kanske måste börja fundera på, en del av oss kanske har tillämpat det lite redan tidigare. Ja, jo, visst, ja. Men många har aldrig gjort det. Och då kanske här kommer att vara en ny kultur. Mm. Ett nytt sätt att arbeta och tillämpa som skulle faktiskt kunna underlätta för väldigt många. Det tror jag. Småbarnsföräldrar till exempel. De skulle kunna vara mycket mer flexibla i sina liv när det gäller att både arbeta och ha privatliv och kunna kombinera. Jag tror att det öppnar ju möjligheter. Man får se det positiva i det hemska som råder nu också. Men sen så tror jag att en del kanske faller tillbaka till länge som det har varit. Ja, jag tänker väl om när vi pratar om falla tillbaka, om det skulle kunna vara så att avsaknaden av att gå på konserter eller träffa, som det är mycket skriverier om i media, det här med att gå på restaurang eller uteservering, och det blir fullknökat med folk överallt och man står som packade silla på bussar eller vad det nu är. Om det kommer att, eller om vi har fått en tankeställare som gör att nej, uteserveringen är inte borden 2 meter isär, så vill jag inte gå dit, eller hur det nu kan. Så det blir ju en spännande fortsättning att se just om vårat beteende på något sätt har ändrats i det där. Man går in på en mataffär, man väntar på sin tur lite på 1,5 meters avstånd innan man går fram till vågen och sådana där. Om det blir, eller om det faller i glömska någonstans och det sakta återgår till det normala. Jag tror att det kan bli en kombination. Ja, det. Men det är framförallt det som absolut är viktigaste oavsett om vi faller tillbaka eller tar vara på det som vi har lärt oss av det här. Vilket jag är övertygad om att en del kommer vi ha med oss. Det är att förtänka på att vi måste vara förberedda för framtiden. För sådana här händelser är det ingen som kan förutse. Nej. Och vi vet ju inte om nästa covid-19 dyker upp och när det dyker upp. Nej. Så då är det viktigt att vara förberedd och lära sig att vi måste leva och agera både som individ och som verksamhet på ett annat sätt framöver för att kunna hantera sådana händelser som kan dyka upp. Där kan jag ju se en det finns ju MSB och andra myndigheter som tillhandahåller information och utbildningsmaterial, men där kan jag ju se en fördel eller ett samarbete mellan till exempel folkbildningen, studieförbund och länsstyrelsen i att förmedla, ska vi kalla de här krisberedskap innan krisen kommer. Vi såg ju, det var ju jättemycket diskussion om att hamstra grejer i massor, åtminstone i början av det. Sen verkar det där ha planats ut lite, men just att
Vi hade en av mina fantastiska kollegor satt här i soffan, Siv Antonsson, som då håller på med krisberedskap. Och diskuterar just det. Hur kan vi hantera en kris hemma vid? Alltså hemma i lägenheten eller där jag bor. Vad bör jag ha hemma? Vilka ska jag lyssna på? Vad bör jag tänka på? Att vi tar till oss det till nästa gång det kommer. För att förr eller senare, om det tar ett år eller 10 år eller 50 år innan nästa sån här covid-19 kommer, det vet vi ju inte. Men att vi har den lärdomen med oss, att det här bör jag åtminstone tänka på. Har jag sånt här så att jag klarar mig? Har jag tvål och handsprit eller vad det nu kan vara? Och där kan jag ju se att flertalet myndigheter tillsammans med både skola och studieförbund och folkhögskolor och alla, att det finns sådana utbildningar som alla kan ta del av, och framförallt på alla språk. Absolut. Alltså den här veckan är ju faktiskt beredskapsveckan. Ja. Och det har vi, det är liksom MSB som initierade och håller i det, men all länsstyrelsen jobbar med den, och i alla fall vår länsstyrelse har fokus på det. Eftersom vi är i staben och ändå jobbar med kris, så kanske inte som förra året, men vi har ju samma, till exempel den här med krislådan, så på tal om det här med hamstring och sånt som vi pratar om. Men vi kanske, man behöver ju inte hamstra, men just en sån här krislåda med de allra nödvändigaste, är väl alltid kanske bra att ha hemma. Och det är så, kan man väl se, det finns ju en broschyr där man ser hur man ska jobba, och att det här att skapa den här mentala som förberedelse för att vissa saker behöver man tänka på när kris kommer. Ja, precis. Och det behöver ju inte vara så allvarligt som en pandemi. Jag tänker vissa gånger när man hör man ser på nyheterna, till relativt vanligt, om nu vanligt är fel ord, men det att framåt hösten så är det stormar uppåt Norrtälje till, och de kan bli strömlösa i kanske ibland uppåt över en vecka. Bara att vara strömlös i över en vecka, vad krävs för att klara en sån sak? Definitivt en sån här krislåda. Ja, och då är det en ganska liten grej i jämförelse med en pandemi som ingen vet när vi får ett vaccin emot eller hur det sprider sig. Strömlöst vet vi att det kommer tillbaka. Jag tänkte bara säga det här som du nämnde då, det här med i samband med kris och krisvecka, och att tänka på den samverkan som myndigheterna kan ha med er och med flera andra organisationer. En sak som vi är väldigt måna om, som vi pratar om väldigt mycket då inom länsstyrelsevärlden, det är relationen med civilsamhället. Vi har sett enorma möjligheter varje gång, och det var ju 2014, det var 2018 och även nu, att samverka med civilsamhället är otroligt viktigt. Vi har ju till exempel det här med psykisk ohälsa. Ja. Är det någonting som naturligtvis tyvärr kommer, men det är det nästa steg, så kan det skapas. Och där har vi också en fokus på just krisfrågor för kopplat till hälsa och sånt, alltså psykisk hälsa. Och det är någonting som definitivt civilsamhället kan vara med och bidra till och motverka på ett väldigt bra sätt. Tillsammans med andra organisationer och myndigheter och regioner, kommuner som har ansvar i olika områden. Så det ser vi. LRF till exempel var ju med och stöttade då arbetet i samband med bränderna. Både 2014 och 2018. Så att nej, men vi måste samverka. Jag ser jättemycket samverkan. Dels så jobbar ju i alla fall Studieförbundet Vuxenskolan här i Västmanland och flertalet andra avdelningar också. Men psykisk hälsa är ju någonting som, om jag får tala för min avdelning, jobbar jättemycket med på många nivåer, tillsammans med regionen, tillsammans med flertalet olika förbund och organisationer. Vi har existentiella samtal för äldre. Det är jättestort fokus på det. Och vi har ju ett antal personer, fina kollegor till mig, som jobbar mycket med det där, som redan nu är i det här. Hur hanterar vi det här nu? För att som du säger, när viruset är borta så kommer det ju komma den psykiska ohälsa. Många som lider av det redan idag. Så där finns ju vi som en aktör att samverka med tillsammans med. Jag ser samma sak, nu ser jag LRF och branden. Vi hade LRF
medlemmar som var till oss här på SV Västmanland, och det började utvecklas en krisberedskapskurs som skulle då gå ut till alla LRF, att hur kan vi hantera det om det här uppstår någon annanstans i landet. Så att det finns jättemycket samverkansmöjligheter. Absolut. Så att... Och jag kan säga det här med psykisk ohälsa. Mm. Vi har ju, dels så har vi redan tidigare haft en stor mängd människor som idag har psykisk, alltså har någon form av oro eller ångest eller så, av olika skäl. Men sen så med tanke på att den här krisen som vi nu befinner oss i, det är många som har kanske förlorat någon kära eller nära och mår dåligt på grund av det. Mm. Väldigt många verksamheter och bolag och sånt, inte minst inom liksom besöksnäringen och handel har ju drabbats hårt av det här. Väldigt hårt. Så att vi har en morgondag som vi måste redan nu ha väldigt mycket fokus på. I form av att människor som på olika sätt kan ju liksom har blivit drabbade och mår dåligt. Så att det är klart att det är behovet av att ha fokus på frågeställningarna och att samverka ännu mer mellan de berörda myndigheterna, region och kommun och civilsamhället framförallt kommer att bli ännu större. Ja, och det var faktiskt en av jag brukar oftast, allt som oftast så brukar jag, det blir ett samtal, så jag tittar väldigt sällan på vad jag har skrivit ner i förväg, om jag har skrivit ner något. Men en av frågeställningarna var lite grann där, du som ändå har den här överblicken, och du nämner företagande och besöksnäring. Hur ser det ut i Västmanland? Hur ser arbetsmarknaden ut? Alltså, ser vi att det sjunker? Är det jämnt över länet? Besöksnäringen, ser vi att oj, vad kan vi göra, på vilket sätt kan vi som myndighet eller vi som, hur kan vi stötta och hjälpa, nu ska vi hjälpa hela landet, det säger jag ingenting om, men om vi tittar och fokuserar på Västmanland, min fru driver bolag, än så länge så går det, men flertalet av hennes bekanta då, som har drivit företag, har fått lagt ner verksamheten och så vidare, och det i sin tur kan ju mycket väl leda till psykisk ohälsa, för det blir ekonomiska svårigheter och vad det nu är för någonting. Men hur ser det då ut om du har något, du behöver inte gå in på siffrorna, men generellt sett, klarar vi oss okej? Antalet företag som går ner, eller hur ser det ut? Om jag säger så här, om jag utgår ifrån Västmanland i sin helhet och varje kommun i sin helhet, så är ju inte, så har vi den förmånen att, och då pratar jag om Västmanland, vi har den förmånen att vi har väldigt många nationella och internationella företag, alltså stora företag, som har helt andra förutsättningar och möjligheter att klara av kriser av den här karaktären. Vilket gör då att, för när jag pratar med dem så känner jag att de har koll på läget, om man säger så. Och det rullar på. Det är klart att de är drabbade de också, såklart. Att inte kunna resa utomlands och göra sina stora affärer som de brukar göra. I och för sig så har de tekniken på plats och de kan hantera digitalt på ett annat sätt. Men vi vet ju alltid att den mänskliga relationen är där man ska göra affär och mötena är något helt annat. Men de klarar sig någorlunda och det är, de har koll på läget. Vilket gör då att eftersom vi har många stora företag så är inte Västmanland lika hårt drabbade som kanske, om jag tänker på mitt förra län, Jönköping, som bestod bara av små och medelstora företag som jag vet är väldigt hårt drabbade. Men det betyder ju inte att den kategorin av företag hos oss, det vill säga små och medelstora, inte är drabbade. Nej. Utan det är viktigt att komma ihåg, när man går till enskilda företag och enskilda kategorier, så ser vi då självklart att vårt län också är väldigt hårt drabbade. Det vill säga då, som jag sa, besöksnäringen är väldigt hårt drabbade, handel är väldigt hårt drabbade, väldigt många butiker då måste stänga, har redan stängt eller går i konkurs och så vidare. Men i stora helheten, ju att vi har en helt annan struktur, så kan vi inte säga att vi är lika drabbade som
som andra län, vissa län naturligtvis, men det är de som är drabbade är väldigt hårt drabbade. Ja, naturligtvis. Och, det vill säga de här kategorierna som jag nämnde. Och vad kan vi göra? Ja, det är klart att jag brukar säga att vi alla har ansvar. Var och en. Och det betyder ju inte att det är en stor organisation, en liten organisation, en individ, vilken individ som helst. Alla vi har ansvar för att hjälpas åt och ställa upp för att vi ska kunna klara av den här krisen. Och vilket innebär då att till exempel vi skulle kunna, vi har möjligheten att samla näringslivsrepresentanter, det vill säga företagarorganisationer en gång i veckan. Jag ska ha ett möte ikväll också med dem. Och där får jag lyssna och hör vad de gör. Och där är regionen med också som stöttar dem väldigt mycket med det uppdrag de har. Men då så kommer de med sådana här förslag, till exempel att kan vi hantera fakturorna mycket snabbare? Ja, det gör vi. Det har vi alla gjort. Kan vi senare lägga vissa åtgärder, till exempel tillsyn eller något annat? Det gör vi. Kan vi då bevilja avbetalningar? Det gör vi. Om vi har bokat några aktiviteter, några konferenser eller något sånt, istället för att avboka dem, kan vi senare lägga dem? Det gör vi. Kan vi till exempel se till att vi får mat till våra arbetsplatser? Jag menar, vi har ju en kafeteria hos oss på Länsstyrelsen. Mm. Nu har vi under den här tiden sett till att det kommer mat till medarbetarna från olika restauranger. Ja, okej. Alltså det är ganska stora, men om alla gör det så kommer vi att kunna hjälpa dem, i alla fall en del, att hålla sig kvar. Mm. Tyvärr så kommer en del att liksom gå i konkurs och inte kan klara det här. Men alla de vi räddar, det är väldigt viktigt och det är väldigt bra. Så många som vi kan. Mm. Sen efter när det här är över då, så är det viktigt att vi fokuserar på, för jag menar, en morgondag har vi, och den morgondagen där vill vi ha våra butiker, vi vill kunna gå till affären och handla, vi vill gå till restauranger och äta, alla de vill vi ha kvar. Ja. Så där är det väldigt viktigt att vi har det med oss. Och nu har ju regeringen beviljat väldigt många åtgärdspaket. Som, det är klart att man kan tycka att det behövs ännu mer, men de håller på. Mm. Och, men det finns, alltså för att kunna få det här att bli återställt till 100% så krävs väldigt mycket. Mm. Ja, men det. En hel del saker har gjort, och det ska vi vara tacksamma för. Men att vi försöker mata upp både från företagarorganisationer men från myndigheterna och olika verksamheter, tala om för regeringen liksom hur det ser ut. Vi förser dem med information. Det är vår roll allihopa som organisationer, så att de kan också hjälpa till. Så att vi får också en framtid som fungerar, såklart. Ja, det är ju jätteviktigt. Som sagt, min fru driver företag och vi pratar en del vid köksbordet. Och om utmaningarna som, och då kanske inte ens är medelstora utan små företag, upplever som, och där beslut på åtgärdspaket det dröjer, eller för det där lilla företaget så är en månads handläggning är jättelång tid mot, om vi jämför då med ABB eller någonting som kan klara sig en väldigt lång stund. Så att, det är ju svårt, jag menar, jag förstår att varken du eller riksdag och regering och alla har en komplett lösning. Det vore ju, det är som du säger, det gäller ju att gynna alla på något sätt och stimulera alla till morgondagen och till återuppbyggnad. Så att det är ju ett klokt tanke att faktiskt handla lokalt och handla av alla små butiker i den mån man kan, vill säga. Men att det fungerar så. För vi vill ju, hade en liten fråga där, hur du ser på, hur stimulerar vi? Den här besöksnäringen är ju väldigt speciell för det. Och den är ju likadan över hela världen nu. Att det spelar ingen roll om jag har en liten taverna på en strand i Spanien, så de har lika lite besökare som vi har till Björnön eller vad det nu kan vara för någonting. Men hur stimulerar hur ska vi i Västmanland stimulera när vi väl får börja komma hit igen, att faktiskt, hur ska vi stimulera med, kom till Västmanland, det är här ni ska besöka. Vad gör vi då? Ja, nej, men vi måste väl försöka. Dels så har vi väldigt mycket. Vi ska tänka på att Västmanland är ju Sverige i miniatyr.
Vi har ju allt möjligt, allt man kan tänka sig och önska sig. Även om det är Västmanland, det är lite litet län på ytan, så har, innehåller, vi har fantastisk natur. Vi har då väldigt mycket, många sevärdheter. Vi har kultur som av ett stort utbud av kultur, med musik och teater och allt möjligt som vi skulle kunna, vi kan erbjuda. Men det är klart, därutöver så måste vi kunna ha bra boende, vi behöver ha skolan och vi behöver ha bra sjukvård och sånt. Och jag känner att vi har allt det här på plats, och sen därutöver så måste vi ha bra fungerande handel, och vi ska kunna ha butiker som är ett stort utbud av det, restauranger framförallt också. Och det är klart att om de nu av på grund av covid-19 inte riktigt alla kan vara kvar, så är det väldigt viktigt att vi tar, var och en tar ansvar och göra det du också nämnde då, att handla lokalt och se till och hålla de här verksamheterna vid liv, för att det gynnar ju inte bara affärssittarna, utan det gynnar oss själva. Ja, ja precis. Det ena ger, det ringar bara på att... Precis, att man måste tänka så. Att det är klart att vi vill leva och verka i ett attraktivt län, som det alltid har varit. Och det måste fortsätta kunna vara det också. Så det är väl så vi måste tänka då. Och alla ställer upp. Och vi har, som jag sa, förmånen att ha väldigt bra organisationer som stöttar och hjälper till också. Vi har ju till exempel det här med företagen, riktigt små företagen. Vi har ju Almi som bidrar, och vi har Science Park som jobbar, och vi har de av våra företagarorganisationer som har verkligen kämpat hårt för dem. Både Svenskt Näringsliv och Handelskammare och företagarorganisationer. Och sen är ju kommunerna och regionen har ju sin del naturligtvis, regional utveckling. Så det är väldigt många som försöker göra så gott de kan. Därutöver så har vi våra stora företag. Något som inte många andra har, som jag vet. De är ju väldigt, jag kan säga att de är väldigt samhällsintresserade. Allihopa. Och gärna ställer upp och hjälper till för att hålla liksom liv i länets olika kommuner. Och länet i sin helhet. För det vet att de, alltid jag pratar med dem, så säger de, men vad kan vi göra? Ja. Och det är en förmån som vi har. Så att fortsätter vi att hålla varandra i handen, samverka som vi alltid har gjort och gör det ännu mer, så är jag övertygad om att vi kommer att klara den här krisen som alla andra kriser som vi har gjort. Det finns inget annat. Nej, jag håller med, det finns inget annat. Och innan vi avslutar så tänkte jag fråga så här, det kommer ju bli... I kölvattnet av det så blir det naturligtvis företag går i konkurs. Företag måste minska sina anställda, så det blir omställningar, kompetensförsörjning. Vi är ju som sagt, vi har stora företag, väldigt teknikstarka företag som växer med tiden, om vi säger så. Det är ABB, Amazon, jag vet alla de här som... jättemånga sådana som... De kräver mycket arbetskraft, men det kan vara så att de behöver kompetenshöja människor som kommer. På vilket sätt kan Länsstyrelsen och Studieförbundet Vuxenskolan Västmanland, hur kan vi samarbeta i och kommun och region i den fallet för kompetenshöja människor som kommer att på ett eller annat sätt antingen förlora sitt jobb eller få chansen till en kompetens ändring i sin yrkeskarriär. Vad ser vi där? Du nämnde stora företag, de är intresserade av att hjälpa till. Ja. Så ni är välkomna att komma till mig och prata om hur vi kan samarbeta. Kommer det stora företag med mig och säger, vi kan samarbeta, vi behöver kompetensutvecklas. Jag är den första som säger, ja, kom till oss, vi hittar en lösning. Men just den där kompetensökningen. Jag kan berätta då att det är just med tanke på de här stora företagen. Det finns ju redan idag, sedan många år tillbaka skulle jag vilja säga, ett samverkansorgan kring kompetensutveckling som heter Energy Competence Center. Som organisationen Kompetens som i Västerås här leder och liksom utvecklar. Och där är då jag
har förmånen att sitta som ordförande för styrgruppen, men, mm. men det är de stora företagen, ABB, Westinghouse, Bombardier, vår kära och fina högskola, såklart, med Mälardalens högskola, som sitter med, och Västerås stad. Mm. Och sen är vi några andra också som är med i det arbetet, som ser till att utveckla, och så att det finns, det har skapats då en linje för att kunna utbilda elektroingenjörer som vi behöver ha, den struktur vi har. Det är ett sätt. Mm. Sen finns det faktiskt många konstellationer kring kompetensutveckling i landet därutöver. Mm. Och idag så fick vi höra då precis innan på förmiddag då, när regeringen fattade beslut om att avsätta 2,2 miljarder för att kompetens utveckla dem inom vården till att kunna kunna bli sjuksköterskor och annat och öka antalet. Men det är en kategori. Mm. Och det du pratar om, det är en helt andra kategori också. Väldigt många andra människor, nu måste vi då efter det här, när det kommer att bli människor som har blivit friställda, vilket det kommer att ha blivit redan. Det har redan blivit. Det har redan blivit en del. Mm. Att de behöver få möjlighet att komma tillbaka till arbetsmarknaden. I den yrke och profession de har redan haft innan. Mm. Eller Helt nytt. Och då behöver vi då, eller nya områden, då behöver vi faktiskt se till att hjälpas åt allihopa och skapa, se till att alla de organ som har möjlighet att bidra, som er organisation och många andra organisationer, att det finns, skapas förutsättningar för att utbilda människor till, till att skapa sig en ny framtid. Ja. För så kan jag ju se det lite grann. Jag, med min bakgrund inom skolvärlden i över 20 år, att det skillnaden, det som jag önskar vi skulle se inom all form av bildning nu, är att det kanske måste gå lite fortare. Strömlinjeforma, det kanske inte, för att kompetenshöja den här personen som varit friställd, kanske den personen inte först behöver gå introduktion till det här och det här, att det ska ta ett halvår, ett år innan du får börja kompetenshöja dig inom det du faktiskt vill jobba, utan hur plockar jag den här personen dit just idag? Exakt, så att, och där har ni väl enorma möjligheter, som jag vet, för att då kan man faktiskt till exempel som ett alternativ då komma hit och bilda sig inom, utbilda sig inom det område man är intresserad av, man vill syssla med eller någonting annat. Ja. Det är ett område, det är ett sätt att hantera den här frågan. Eller gå och läsa någonting nytt eller så. Jag tror att vi kommer att se efter den här krisen många, många fler som vill utbilda sig till nya områden, lära sig nya ha bildning i olika avseenden. Det är jag övertygad om. Och inte minst med tanke på att kartan kommer att ritas om dit. Ja. Många kommer att stå utanför arbetsmarknaden. Mm. Som vi hörde då på arbetsmarknadsministern som sa att, eller arbetsförmedlingschefen då, att det är 11% i arbetslöshet under sommaren. Mm. Det är ju extremt. Det är i modern tid, det har aldrig hänt innan. Nej. Så att det gäller att tänka nytt. Ja. Tänka utanför boxen. Mm. Men ge sig aldrig. Nej, aldrig. Vi ger oss aldrig. Det är faktiskt. Det är, och det, jag kan bara hålla med. Jag ser det ju som att det finns så mycket kompetens hos människor där ute som kanske bara behöver en... Vi lyfter på den här delen av kompetenshöjande insats, så är man på gång igen. Istället för att kanske backa tillbaka långt in i systemet för att jag hade bara 2 år i gymnasium, jag måste först läsa 3:e år. Mm. När det egentligen bara är en liten grej som saknas. Ja, eller hur? Så att jag tror att när det kommer till kompetensförsörjning, att man skulle behöva sitta ner alla aktörer från nästintill från grundskolan ända upp till de här som sitter och pratar elektroingenjörer. Mm. Hur ser vi till att man får den kompetens man behöver när man behöver den, utan att behöva gå via, vad ska vi kalla det, för omvägar. För att läsa upp för att bli elektroingenjör måste du först ha läst matte A eller vad det nu kan vara för något. Som kanske tar bort både tid och udd och ork när det egentligen bara var en liten bit att gå. Ja, och göra något man är jätteintresserad av. Ja.
Absolut, så att det är egentligen vad man kan säga då att låt oss inte tänka på den här krisen som om det vore liksom det som kommer att ta över allt det glädje och all framtidstro som vi har. För den ska vi ha kvar. Den ska vi ha kvar. Den ska vi ha kvar. Absolut. Glädje, framtidstro, vi kommer att faktiskt fixa det här. Ja. Och tänk på att det kommer att skapas ännu fler möjligheter i framtiden. Det är jag helt. Men då behöver vi alla kavla upp ärmarna och samverka och känna att vi kan bidra och vi kan bidra med väldigt mycket. Ja, det är jag helt övertygad om. Jag får tacka dig för att du tog dig tiden och ville komma hit och prata med oss. Det är, vi uppskattar det väldigt, väldigt mycket. Det var väldigt intressant. Ja, jag kan bara säga tack så jättemycket. Tack så hemskt mycket för att jag fick vara med. Får jag passa på när jag ändå har den här möjligheten? Absolut. Framföra stort tack till er. Men jag vill också framföra ett jättestort tack till alla de som nu är ute inom sjukvården. Och kämpar hårt för att vi ska ha det bra. Och alla de som är sjuka har det bra. Men också alla andra som jobbar med krissituationer för och alla som håller fanan högt. Mm. Fortsätt med det. Önskar jag en jättetrevlig sommar också. Ja. Jag kan bara hålla med till punkt och pricka på det. Imorgon då kommer Lena Bergqvist att sitta i den här stolen och prata med smittskyddsöverläkare Jan Smedegård om corona, covid-19. Nu och i framtiden, kanske lite grann på samma bana. Vad har vi lärt oss för någonting av det här? Så glöm inte att gilla Studieförbundet Vuxenskolan Västmanlands Facebook-sida. Dela med er så många som möjligt har möjlighet att titta på det här. Dela inlägget, det finns även på YouTube sen. Till imorgon säger jag tack så mycket, tack och hej!